Men gud, det här är en av de bästa dagarna. Dra mig upp i backen med kaminbanan. Och det är stegsax på som jag sa. Alltså det innebär vänster jag back. 1, 2, 3. Ja! Vilken jäkla bild! Vad i helskotta gör du? Det var ju så stort så det är ett galet! Kolla! Kolla bilden! Åh jävlar! Ja, då har jag gjort min backflip, Erik. Nu är det din tur! Walla walla bang, då kör vi! Större. Och sen bara, vad fan är klockan? Så bara, var det typ 10 minuter kvar. Det är fan skitlång. Yeah. Kommer hem, dagen är slut. Mamma, åh nej. Bling. Tjena grabbar, vill ni med och klättra? Det är ja. Så persika. Gå såklart. Kom igen, kom igen. Bra, kom igen. Åh, hej. Snyggt, den här moven var coolt. Härligt. Hoppa. Kom igen. Ja då. Ett hopp. Bra. Snyggt. Grönt. Får man ta den där uppe? Här har vi en tuff start. Tar i som en dåre. Och nu ska han matcha den. Och så. Ormen. Kom igen. Snyggt. Nu ska jag ända bort dit. En liten bit kvar. Så, snyggt. Nu kommer den svåra delen. Kom igen. För ni som inte vet så väger de mycket. Vi ska ju fota ovanifrån. Och där, nu har du ju en bra läge. Den är i huvudet du. Det är så svårt. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Och imorgon då ska vi till skolan och så kommer vi få träffa Fabian Bondeman, Daniel Törne, två killarna i vår klass. Ja, vi ska berätta lite om dem imorgon. Ja. De är på något sätt motsatsen till oss, men vi funkar väldigt bra tillsammans. Ja. Och vi älskar dem. Hej då folks. Hej då. See you, Simon.